Ja, men hon lever. Hoppa, hoppa, hoppa. Nu tar vi. Ska vi sjunga nu då? Jag har gjort det. Jag har det. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva. Ja, må hon leva ut i omvärlden. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i hundrade år. Titta nu hit. Ja, nu får du säga. Ett förfall är det. Vad sa du?